Välkomna till avsnitt 9 av VM-stugan. Det är sista avsnittet vi kommer spela in i den här studion. Vi har en bronsmatch och final som väntar helgen. Och det drar ihop sig rejält i vår tävling. Yes. Där du fortfarande leder efter förra veckans avsnitt. Där du satte ett, missade ett. Jag missade ett, fick pengarna tillbaka på ett. Och Nisse missade båda. Ja. Nisse går inte bra, men jag satt ett skönt spel där och du också fick ju pengarna tillbaka. Mm. Så att, ja, men det är bra. Om vi ska snacka om de semifinalerna lite, så var det ju först Frankrike mot Belgien, där Frankrike vann ganska bekvämt, får man säga ändå. Ja, jag tycker ju det. Välförtjänt framförallt. Ja, de har ett bra lag och de har världsspelare på varenda position. Så att så här innan VM ska man ju just ändå ta Frankrike. Mm. Ja, det är ju lätt att säga. Det är lätt att säga när man tittar på det här spelet. Ja. Men jag trodde verkligen inte på Frankrike. Men i den här matchen var de helt död. Liksom. Mm. Belgien, lite skönt tycker jag att de åkte ut. Säger att så här, blixten slog inte ner två gånger. Alltså de hade tur mot Brasilien. Mm. Det var liknande matchbild nu, men nu hade de inte tur. Ja, vände mot Japan där. Men jag tycker ändå de var sköna spelare att titta absolut. På. Absolut, men de har också svaghet. Ja, det har de. Ja, det är ju backlinjen. Men skönt lag att titta på tycker jag. Absolut. Och sen var det England-Kroatien, där Kroatien till slut löste avancemang till finalen. Ja, tanken om den matchen? Ja, tanken är så här, om man ska först snacka om VM-final då har du Kanté och Matuidi som är riktiga defspelare, deras motorer. Men om du tar Rakitic och Modric som är defensiva gudar men ändå offensiva bra spelare, så det är ju fantastiskt att se. Och jag tycker att de vinner matchen där mot England, för att när Modric håller i taktpinnen som man gör väldigt bra. När han är trött och vem tar över, då är det Rakitic som tar över. Då kan han vila. Ja. Då kör han motorn. Skillnaden mellan Kroatien och England. Alltså England har ju ingen mittfältare som kan hantera bollen. De har ingen spelfördelare. Nej. Och kör man 3-5-2, alltså kan kolla på Juventus som började med 3-5-2. Så hade de Pirlo. När han slutade då tog Pjanic över. Alltså man behöver en spelfördelare. De har Henderson. Ja. Men han skjuter ju bara iväg bollen. Nej, men alltså han vågar inte ta in bollen. Det går inte ens att jämföra. Och det som är så fascinerande med Kroatien är att de kan vila på boll, som vi brukar kalla det. När de har haft det jäktigt ett tag, då rullar de runt precis som ett en handbollsanfall. Då. Och just Rakitic och Modric, de är fantastiska på att dela upp sina arbetsuppgifter. Det är skönt att se dem. Jag tyckte det var imponerande med Kroatien, alltså hur mycket ork de hade. De har spelat, alltså det har varit 120 minuters matcher för varje match i slutspel för dem. Ändå i slutet av ordinarie tur i slutspelet, alltså det var ju Kroatien, de bara körde. Ja, alltså de såg inte trötta ut. Nej, de är vältränade. Och spelarna, de gick ner på knäna. Ja, de är vältränade. Men jag förstår inte alltså hur de kan vara så pigga. När man kollar andra lag i förlängningarna, alltså det är ju trötta ben. Nu, alltså Kroatien, de bara... Jag kan säga så här, det tyder på en sak. De måste ha varit kört höghöjdsträning. Nej, det tyder på en sak. Alla spelare i VM, alla spelare är enormt vältränade. Men det är här uppe, den mentala styrkan. Att du kan springa längre. Alltså de har ju tre stycken 120 minuters matcher. Och kan kanske få en till då. Det är den mentala biten, för de är lika vältränade. Och så gör Kroatien mål i rätt läge. Den mentala biten spelar ju väldigt mycket in på den högsta nivån. För att de är ju absolut lika vältränade. Men sen satt över 120 minuter vann väl Kroatien välförtjänt, får man säga. Ja, det tycker jag. De spelar skapade en bättre också. Internationell fotboll än vad engelsmännen gör. England var ju bättre första halvlek, men sen tog ju Kroatien över totalt. Ja, nej, det är rätt vinnare. Det köper jag. Då har vi först bronsmatchen på lördag. Där det är Belgien mot England. Där Belgien går in som favoriter till odds 2-15. De möttes ju i gruppspelet. Men den matchen kan man väl inte säga så mycket om. Nej. Nu får de mötas på riktigt. Ja. För vi tror väl ändå att båda lagen kommer gå för det här. Jag kan säga så här. Den som säger något annat, den vet inte riktigt vad de pratar om. Båda lagen vill ha den här bronspengen. Tro mig. Det här snacket om att man inte vill ha en bronsmedalj. För det finns två vinnare. Två vinnare i ett VM. Det är de som vinner VM och de som vinner tredje priset. Resten är förlorare. Så att man vill åka hem som vinnare. Det är självklart. Så att de kommer ställa upp med bästa lagen båda två. Vad tror du om den matchen då? Jag tror att det kommer bli målsnålt ändå. För att båda lagen vill vinna den här bronspengen. Så jag kommer spela under 2,5 mål. Hur mycket? Ja, jag går på 3 000 kronor. Nu lassar jag på. Jag har bra känsla för det här. Under 2,5 mål. Ja.
Och den står ju i 2,25. Så det blir bra pengar att vinna. Mm. Jag håller med om att det är kanske är lite övertro på mål om vi kollar på oddsen. Förvisso har det blivit många mål tidigare i bronsmatcher. Men jag tycker inte det säger någonting om att det ska bli mycket mål i den här matchen. Alltså det är, det är betydelselös statistik för mig. Mm, Så jag spelar också ett underspel. Mm. Jag kommer spela under 3 mål. Aha. Pengarna tillbaka om det blir 3 mål. Jag är inte förvånad. Till 1,90. Mm. Lägger 2,000. Mm. Så jag får pengarna tillbaka om det blir 3 mål. Ja. Du får inte det. Ja. Ett roligt rekord som man kan snacka om det är att Sveriges VM-94-lag gjorde 15 mål på alla sina matcher. Och det är det mesta något lag har gjort i något VM. Mm. Belgien står på 14. De kan komma upp och till och med slå vårt rekord då, 94-gäringen. Men vi hoppas att de inte gör det. Mm. Mm. Men ja, underspel från båda oss. Ja. Sen finalen på söndag. Yes. Frankrike mot Kroatien. Där Frankrike såklart är stora favoriter. Mm. Står i 1,50 att vinna guld och 1,90 att vinna efter 90 minuter. Mm. Men du tror på jämn match eller? Ja, alltså tittar man på alla spelare så har ju Frankrike ett mycket, mycket bättre lag och de har ju spetskompetens i Mbappé. Men matchen jag kommer se i matchen, det är ju de fyra mittfältarna. Modric, Rakitic mot Matuidi och Kanté. Mm. Fantastiska spelare. Jag tror ju ändå att det kommer bli väldigt, väldigt tight. Så jag kommer spela kryss i halvväg, kryss i matchen. 4-15. Mm. Det är jäkla bra åtsikt. 2000 spänn. Så att jag kommer nästan gå all in här och kommer vinna väldigt mycket pengar. Mm. Jag tror stenhårt på Frank i den här matchen. Jag kan tycka det låter sjukt att säga att jag är ett spelvärde i en VM-final. Världens största marknad. Bör vara den skarpaste marknaden också. Men jag tycker 1,90 är ett överodds på Frankrike. Och i min bok ska oddset vara ner mot 1,70. Alltså jag håller Frankrike som ett klart bättre lag än Kroatien. Och sen tycker jag Kroatiens 320-minuters matcher borde kännas i benen nu. Mm. Alltså man kan inte räkna bort det. Så jag spelar rak Frankrike-seger, alltså att de vinner efter 90 minuter till 1,90 och lägger 2,000 kronor på det. Mm. Jag håller inte riktigt med att det är så enkelt. Jag håller med om att Frankrike ser ut att vara bättre. Mm. Men den här mentala styrkan som Kroatien har, den kommer spela in, tror mig. Vi får se. Mm. Sen har vi också Nisse som börjar bli riktigt trött på VM. Han orkar inte ens ta sig till kontoret längre. Men vi var och besökte han och kollade vad han har för tankar inför bronsmatchen och finalen. Mm. Får se dem där. Nissa, rygga mig. Frankrike, rak seger. Ja. Men han sa alltid gå på kryss. Nu ändrar han sig och går på rak här. Men det ligger ju nära till hans. Jag kan inte säga att de är favoriter, men man ska alltid spela matchen. Alltid. Mm. Sen kör han också Belgien, rak seger mot England. Mm. Två favoriter han spelar på nu. Ja, varför inte? Jag säger så här, om jag och Limpar missar båda våra spel och Nissa, ja, han kan missa båda sina också, då vinner han. Då vinner han ändå. Jag kan ha en fegis. Ja. Han lägger 250 kronor insats på båda spelarna som vanligt. Mm. Ja, vi får se. Verkligen, får se. Spännande. Det var allt för oss idag. Ja. Så kommer vi ses igen på måndag. Då vi inte kommer spela in i den här studion. Vi kommer istället spela in live på Facebook. Som ni kan se i vår Facebookgrupp. Glöm inte att spana in bettingstugan.se. För alla bra erbjudanden. För framförallt finalen. Mm. Hämta hem lite gratis pengar. Jag hoppas på 2 bra matcher i alla fall. Ja. Yeah.